Välkomna till Svenskt Federationsforum. Det här är faktiskt tredje gången vi träffas. Och tanken med de här Svenskt Federationsforum, det är då att förutom att träffas, det är faktiskt lära lite av varandra. Det har kommit igång ett antal sådana här federativa initiativ för identitet och behörighet. Och för att vi inte ska göra olika saker i onödan utan lära av varandra, så är det här tillfället då att ses. Det är tanken. Så vad är det som händer de olika federationerna? Finns det några goda idéer som de andra federationerna faktiskt borde ta till sig? Är det någon som inte har kommit igång med federativt arbete? Finns det ytterligare federationer som borde sättas i sjön? Ja, lite sådana tankar är tänkt att vi ska ta upp här under dagen då. Som sagt, det är tredje gången vi träffas. I fjol så när vi träffades här så pratade vi om de här ämnena. Och ska man klassa dem lite olika så var det mycket om olika implementationserfarenheter. Hur lätt är det att komma igång med federationer och vilka problem finns? Jag uppskattade LADOC 3-presentationen väldigt mycket, där man då sa att hela designen är att vi ska slippa använda konton på tjänstesidan egentligen. Och det är det federationer handlar om, att användarkonton ska ligga på användarsidan, inte på tjänstesidan. Vi pratade en hel del om apphantering, och den frågan den kommer tillbaka i år. Den är inte löst ännu. Jag vet att det är ett ämne som många är intresserade av eftersom det blir mer och mer appar. Diverse utvecklingsfrågor kring federationer, teknisk utveckling. Och så pratar vi om tillit. Tillit är också en fråga som kommer tillbaka i år, och det är väl också en fråga som inte är löst det här året heller, utan en fråga vi kommer få jobba med så länge vi håller på med federationer då. Så det pratade vi om i fjol, och tittar vi vad vi ska prata om i år då, så har vi 20 talare. De kommer att presentera sina olika ämnen, och tanken är att när de väl har gjort det så tar vi en lite mer öppen diskussion. Vilka av de här frågorna är egentligen intressantast för oss alla att jobba vidare med? Vi tar en omröstning helt enkelt. Så långt, om jag har tjuvkikat lite på presentationerna, så tror jag att de här frågorna kommer vara sådana som uppfattas som centralt. Att göra någon form av arbete kring apphanteringen, POC eller något, skulle det kunna vara ett gemensamt intresse för flera federationer. Vi har infrastrukturtjänster i kölvattnet av Safe Harbor-diskussioner och annat, så vill man se kanske lite mer lokala infrastrukturtjänster. Med federativ inloggning självklart. Kan det vara gemensamt intresse för oss att prata om? Säkerhetskraven är jag övertygad om att det kommer upp till diskussion. Vi har de stora leverantörerna Microsoft, Google och andra. Och tillsammans så kan vi naturligtvis kravställa lite mot dem. Enskilt så är det väl inte så intressant, men skulle det vara intresse? Entitetskategorier har också tjuvkikat och sett att det kommer att diskuteras här under mötet. Så att vi kommer inte hinna prata om alla de här sakerna, men några av de här. Vi får rösta vilka vi tycker verkar vara intressantast när dagen börjar närma sig sitt slut. Men fram till dess så gör vi på följande sätt. Vi börjar med en kort statusuppdatering för de här olika federationerna, var de befinner sig. Vi börjar med Sambi. Därefter skolfederation, svensk e-legitimation. Och sen får Walter reda ut flera av de här federationerna. Och så har vi EIDAS, som vi förra året pratade om. Och då var det väl lite nytt det hela EIDAS. Nu låter det som att det är allvar också, att det ska bli något av det hela. Så att höra hur det går med det arbetet. Så att den här statusgenomgången och diskussionen om vad vi står, vilka problem vi har och sånt, den tar då fram till lunch, räknar vi med. Vi inleder naturligtvis med en keynote också, och det är faktiskt samma keynote som i fjol, för att vi såg att vi har en nästor på området som har väldigt bra koll på vad som händer i världen, och det är då Leif som kommer att inleda det hela först och försöka pejla vad det är på gång där ute om vi har lite längre tidshorisont. Lunchen 12.30, och sen så är det då en sån här gemensam lunch keynote efter det, så att vi kör vidare sen här klockan 2, och då är det våra blixttal, våra 7-minuters tal med en minut emellan. Och jag ska inte gå in på alla de här 12 nu, utan det tar vi när de dyker upp då.
Och det där räknar jag med att det kör vi då fram till klockan 16.30. Och då så gör vi som vi sa att vi försöker summera upp dagen och se vad av det här var det mest intressanta. Vad är det för något vi vill fördjupa diskussionen lite kring 16.30. Men fram till dess är det då väldigt inrutat program vi har. Så att låt oss komma igång, och vår första talare det är då Leif. Kan vi få en liten applåd för Leif kanske? Vad vill du jag skulle stå? Får du avgöra själv. Antingen där eller här. Okej, jag står här. Det går bra. Hejsan. Välkomna hit. Jag ska hålla mig under 20 minuter ska jag försöka göra. Jag ska försöka prata igenom en del saker som vad säger, lite trendspaning och lite liksom, utblick. När jag gjorde skisserna till den här så sa Staffan, men försök berätta lite liksom, var någonstans det, liksom i världen det pågår arbete med teknologi och process som hör till federationer. Så då försökte jag skriva upp liksom alla de här organisationerna och deras olika grupperingar med någon slags här fejkat Word Cloud-format. Och problemet är det här, det är att det här är inte så lätt att svara på. För bitvis så är det ganska svårt att genomskåda var någonstans man ska hålla uppmärksamheten om man ska försöka förstå var federationsarbete händer då. Och delvis beror ju det på att det här är delvis ganska både mogen och extremt omogen teknologi. Vi har både såna här saker som Samhäll som har funnits i firade 10-årsjubileum förra året och har liksom väl etablerat, och där fokus har gått ifrån liksom att driva standardisering till att jobba med liksom deployment, storskalig implementation. Och där borta fanns en fråga. Är bättre så? Oh, det hörde ju till och med jag som var med i andra skillnad. Så att på vissa delar av det här, i den här kartan va, så har vi, jobbar vi väldigt mycket med liksom implementation och storskalig deployment. Och tyvärr är det så att när man pratar Samhäll och den typen av teknologi som är ganska mogen, så är det, händer det antingen saker i slutna rum där ingen får vara med. Eller så händer det saker i vårt space där Walter och jag håller på, till exempel inom högskolesektorn, där liksom alla får vara med men det är inte så många som bryr sig. Vi jobbar aktivt och vi är liksom, hör till och med en av de största liksom globala federationerna som finns i världen. Men jag har sådana här datainsamlingsverktyg som sitter och tittar på liksom de alla globala forskningsfederationer i världen, så ligger det på i storleksordningen 16-17 tusen tjänster och identitetsutfärdare i världen. Så det är ganska stort. Och det där ställer liksom helt andra krav på liksom vad man behöver göra för att få den sortens skala att funka. Och sen är det ett ganska stort gap då till resten av världen som bygger ofta liksom business-to-business integrationer. En av de största användningarna av den här teknologin är ju när företag köper företag. Så man sitter med liksom företagsintegrationer som översätts till liksom någon slags interna federationsbyggen. Jag satt och pratade med en snubbe från General Electric som hade liksom 700-800 liksom tjänster i sin interna federation och tyckte det var stort. Då. Problemet är då att naturligtvis, eftersom vi som pysslar med riktig massiv skala, då, vi är återigen då de här universitetsmupparna, liksom ingen som bryr sig. Så att I vissa delar av världen så är det faktiskt väldigt, väldigt öde. Då. Och den här funkar inte. Tur jag stod här. Så är det väldigt, väldigt öde. Så till exempel i SSTC-arbetsgruppen så är det typ 2 personer som är aktiva idag. Som jobbar med standardisering av Samhäll. Och det kan man ju tycka, oj, det är inte jättebra då. Samtidigt i andra delar av världen, som till exempel där vi jobbar med OAuth och OpenID Connect, så är det jävla driv, för att uttrycka sig på ren franska. Då. Det är enormt mycket företag, det är enormt mycket intressen och kommersiella intressen. Liksom. Här har vi ju då lyckats skjuta in oss. Roland och hans team kommer att prata lite senare om vad de har gjort, för hoppas jag. Ni kommer att prata om det på Lightning Talk. Hur de har liksom hjälpt världen här liksom att få lite mer struktur och liksom interoperabilitet. Då. Men i den delen av världen så är det väldigt, väldigt tydligt
ny webbteknologi drivs av ett fåtal stora aktörer. Och fokus där är på deploy-scenarier som innehåller kanske en eller två eller tre IDP:er i världen. Och resten är bara tjänster som ska koppla upp sig mot Facebook eller Google. Så ser det ut då. Och de som kanske i det här rummet som jobbar med federationer som försöker jobba med andra vertikaler, kanske försöker jobba inom vissa businessgrenar eller vissa liksom affärsområden, till exempel hälso- och sjukvård eller flyg eller annan reglerad industri. Ni som jobbar inom de områdena, ni finner ofta liksom att det är ett väldigt intern slitning. Det känns lite slitigt liksom, därför att man har å ena sidan folk som efterfrågar liksom appinloggningar och såna här saker som, där teknologin pekar väldigt tydligt mot att använda teknologi som är anpassad för liksom för en webbplattform, en webbverklighet som man inte riktigt liksom känner igen sig. Va? Å andra sidan då teknologi som man faktiskt har och har tillgång till och kan köpa liksom från leverantörer som nästan alltid idag är samhällbaserat. Det vi kommer att se över tid är att de här grejerna kanske kommer ihop lite grann. Va? Men det finns vansinnigt mycket kvar att göra. Och för de som tror att det här på något sätt kommer att bli liksom en automatisk, att det automatiskt kommer att lösa sig. Va? Tänk igen. Så kommer det inte att funka. Va? Utan att om ni som är intresserade av att få ut någonting av OpenID Connect och OAuth och HOSEA och COSI och IoT, ACE och allt vad det nu kan vara. Liksom, ni kan väldigt, väldigt snart upptäcka att om ni inte är uppmärksamma så är det inte bara det här sortens öde utan det är sån här. Det är så här Pripyat-öde. Så att aktivitet inom de här organisationerna där man diskuterar de här standarderna är inte en lyx för er. Det är en absolut nödvändighet om ni ska ha någonting att säga till om. Om ni ska ha en chans att få någon nytta utav de här teknologierna. För annars så kommer liksom Google och Facebook att bestämma och sen kommer det vara bra med det. Så om man känner sig lite så här desorienterad i det här läget så är det då helt normalt. Därför man har många av oss vant oss vid att vara i en situation där man kan liksom förlita sig på ett antal leverantörer. Man kan liksom gå till en leverantör och säga köp, jag vill ha liksom en stycke federationsmojäng, kan jag få det? Va? Och de kommer att glatt att sälja det till dig. Va? Det finns en eller två företag som fortfarande är i den branschen. Men de är faktiskt, de minskar och de minskar i antal och de börjar faktiskt få lite svårt att överleva, flera av dem. Så att man ska inte vara helt säker på att man kommer att kunna köpa en pryl eller en bit mjukvara som löser problemet åt sig. Om man inte liksom är där som kravställare och kund nu och förutsäger behoven och börjar ställa kraven. Kommer samhället att liksom försvinna för er? Nej, det kommer det inte att göra. Därför att den har så stark ställning som liksom open source-plattform och sånt där. Det är inga problem, va? Men ni kommer ha svårt att kunna ta er över till det som webbvärlden och appvärlden förväntar sig att ni ska göra. Jag ska nämna några ord också om så här. Jag försökte liksom tänka tillbaka om vad vi pratade om förra året och så där, och vad som liksom var på kartan och vad som har varit på kartan för oss då inom i vår del av världen där vi fortfarande liksom leker storskalig deployment. Och några av de sakerna som vi på något sätt har så här, kommit över lite när det gäller såna här arkitektur religion då, det är frågan om hur man bygger liksom federationen. Och en av de vanligaste frågorna som vi har diskuterat internt eller har diskuterat i våra community är liksom, bygger man federationen med liksom mesh struktur eller bygger man dem med liksom med proxys och hubbar. Och vi har ungefär liksom, av de storskaliga federationer som finns i världen så är ungefär, vad kan det vara, 70% ser ut så här liksom, 30% ser ut så där. Det vi har kommit fram till efter liksom att ha jobbat med de här sakerna några år är att det spelar faktiskt inte så stor roll. Däremot så har vi kommit fram till att när man börjar deploya proxys, vilket vi alltid kommer att prata om lite här lite senare, så måste man ta ansvar för sina kunder på ett helt annat sätt. Jag kommer tillbaka till det lite. Jag har liksom ett par så här trendspaningar på slutet här. För att den här typen av liksom konstruktioner, när man liksom sitter och är liksom ansvarig och direkt sitter i protokollpathen liksom för sina kunder, så kommer kunderna förvänta sig liksom en helt annan nivå av support. Och då måste man ha en affärsmodell som funkar för det. Det vi har sett då i
ett antal federationer i världen som har kört så här därför att kunderna uppfattar det som enkelt. Men utan att ha affärsmodellen för att supporta det har idag enorma problem. Medan federationer som ser ut så här, som lägger sig liksom, som inte lägger sig i protokollpaten utan bara liksom sköter trust-hanteringen ungefär som svensk e-legitimationssystemet. Där har man en lägre förväntan från kunderna på att, man ska, att federationsoperatören ska lösa allting. En annan fråga då som vi har, alla säkert sitter och har den här diskussionen internt, speciellt om ni står inför valet att göra någon form av utrullning. Liksom. Ska man fortfarande göra samhälle eller ska man göra OpenID Connect direkt? Liksom? Och den där, även där nu, ni har ju förstått temat på det här då, så handlar det inte om att välja, man, utan man måste göra, man måste vara beredd och klara av att göra båda idag. Däremot så måste man tänka på att Connect fortfarande är en relativt liksom, ny spelare. Det är en relativt ny och outvecklad standard. Det jag sa tidigare här om att den drivs till stora delar av bolag som har liksom en annan affärsmodell än vad många av er kanske har. Om ni sitter här till exempel från Sambil, ni är vårdleverantörer eller vad ni kan vara, liksom, så kan jag säga att ert sätt att göra affärer överensstämmer inte med Googles sätt att göra affärer. Och det har konsekvenser för hur man väljer arkitektur och hur man väljer teknologi. Och de som har varit aktiva i standardiseringen av de här nya protokollen, de kommer inte från er bransch. Så enkelt är det. De kommer inte från er bransch. För ni har inte varit där. Ni har inte varit uppmärksamma. Och det har gjort att andra har fått bestämma. För så är det i de här sammanhangen. Liksom internationell standardisering styrs av de som dyker upp. Och det vi kommer att behöva göra, ni och vi kommer att behöva göra, det är att jobba ganska hårt för att Connect blir användbart för affärsområden eller liksom användningsfall där världen inte styrs av en jättestor leverantör som äger alla identiteter. Och det där kommer vi behöva jobba med. Så för att liksom nu, det finns så mycket som händer i de här områdena. Jag kan liksom, man går inte täcka in allting, men jag ska försöka täcka in några såna här specifika liksom punkter där jag tror det kan vara bra för alla envar liksom att gå hem och ta sin funderare på och ha en liten funderare. Det här kan liksom påverka, tror jag, en del beslut. Nummer ett. Alla kanske har hört talas om det här med förtroendenivåer som sitter i det här rummet. Det är liksom inget nytt. Ganska länge så var det många som trodde, alla var, och jag inkluderat, var övertygad om att nivå ett, liksom, det som man väsentligen får när man verifierar en mailadress, är det enda man kan göra om man inte har liksom, en existerande kundrelation med kunder. Och det där tror inte jag kommer att vara sant speciellt länge till. Om det ens är sant nu. Det börjar dyka upp företag på flera marknader som med hjälp av aggregerad information från mobiloperatörer säljer kundrelationer som väsentligen är nivå 2 styrka liksom, och gör det till ett ganska överkomligt pris. Så att det här EduID som vi pratade om förra året, som vi kommer säkert prata om i år mer, är det kanske inte gör på Lightning Talks, nej, hur som helst, som väsentligen gör liksom en LOA 2-identifiering av användare utan att någon av dem behöver besöka en helpdesk eller någonting, va? Och gör det till en väldigt låg kostnad. Det är något vi byggde i Sverige med hjälp av publiktillgängliga liksom, datakällor. Och det som börjar hända nu då är att vi kommer att börja se företag som säljer den där typen av funktioner till kunder. Och ofta i någon form av kombination med någon form av mobilbetalningslösning. Men inte sällan som en separat funktion. Så att man ska gå hem och fundera på sina processer, fundera på sina säkerhetskrav och ta sin funderare på, behöver jag liksom det här in-person liksom kontrollen? Behöver jag liksom processer? Har jag processer och säkerhetskrav som faktiskt kräver att jag har tittat alla användare i ögonen? Eller räcker det med att jag kan verifiera en mobiltelefons liksom bindning till en abonnent? Och en av anledningarna till att det här funkar ganska bra då, och det vi ser i EduID och i Sunet är att vi ser ungefär 60% till 70% effektivitet på det. Det beror på att
mobiloperatören är så bra på att sälja flat rate abonnemang med så här liksom lock-in planer liksom, som gör att det lönar sig mer, det är bättre för kunder i allmänhet att ha ett riktigt abonnemang än att ha en sån här kontantkort. Och det gör då att många vill ha dem, för de vill ha mycket surf, och vill de ha det då så blir de identifierade av mobiloperatörerna. Och då är det inte så svårt att gå in och aggregera den här informationen och sälja den. Och det blir som sagt inte så förbaskat dyrt. Så det är en grej då. Gå hem och fundera på, behöver jag verkligen LoA 3 i alla mina applikationer? Och tänker man efter vad man faktiskt ofta redan gör, så är det ganska klart att man inte behöver det. Utan en ekonomisk koppling till en telefon, liksom, till någon form av oberoende adress räcker. Men det där får också konsekvensen för alla som försöker driva liksom en sån här vertikal federation. Som Sune till exempel är ju egentligen inte så mycket en federation som en buyers club. Liksom. Vi köper prylar tillsammans. Och sen använder vi vår federation som en hävstång liksom, för att pumpa den där processen. Hade vi inte liksom köpt prylar tillsammans i högskolesektorn, så hade vi inte haft en federation. Ja. Så enkelt är det. Men vi har väldigt, väldigt låg säkerhetsnivå på våra användare. Vi har liksom nivå 1. Vi håller på liksom att lyfta oss till nivå 2 med hjälp av den här typen av processer som jag just beskrev. Men vi behöver inte mer. Därför att allting handlar om att du är kontrakterad till en viss tjänst och du har bestämt dig för att använda den. Och då liksom, i de allra flesta fall så är liksom säkerhet faktiskt sekundärt i det fallet. Autentisering kan vara betydelsefullt, men identifiering av användarna behöver inte bara gå längre än att du faktiskt vet att någon är villig att ta räkningen. Däremot, om du försöker då, på grund av det här och på grund av att det är så börjar bli så billigt att göra LoA 2 för vem som helst, så får det också konsekvenser för någon som försöker driva en vertikal federation utan att ha en buyers club. Och då tror jag det enda värdet man kommer att kunna se här, och det är att man kan göra LoA 3, det vill säga du kan göra en riktig fysisk identifiering någonstans. Så kan du göra det, då har du fortfarande ett värde. Och då kan du köra en driven federation på det värdet. Men att bara driva en federation på liksom inloggning utan varken en buyers club eller liksom säkerhet i identifieringen, det tror jag kommer vara svårt över tid. Nummer 3. En av de trender som är på gång i världen, om man liksom lyssnar noga med örat mot marken, det är att folk börjar bli riktigt, riktigt trötta på lösenorden. När jag säger folk så menar jag de företag som sitter med enorma mängder användare. Tittar man på Google och Facebook och Microsoft och Twitter liksom, som har byggt sin business eller har blåst upp sin business på att ge bort någonting gratis. Va? Som sen folk börjar använda. Va? Och inte bara använda, utan förväntas ska finnas där. Många Facebook-konto är liksom ganska värdefulla saker idag. Och man kan liksom inte bara ha råd att tappa bort sitt Facebook-konto. För många är det så. Och det där betyder då att de företagen har ett allt större problem med fraud. Och det man identifierar som en av de största anledningarna till fraud då, det är att man helt enkelt tar över sessioner. Det är attacker mot webbläsaren som resulterar i att någon äger en session. Du har använt samma lösenord både på Yahoo och på Facebook, och sen använder du liksom, resetar du liksom kontorna tvärs över. FIDO Alliance är det senaste i raden, men det kanske det mest lovande försöket att plocka bort lösenord som identifieringsmekanism. Och anledningen till att jag tror att man ska hålla koll på den här, det är att liksom alla viktiga spelare finns i den här klubben. Och då menar jag även kreditkortsbolagen. Deras idé här, det är att man inte försöker fokusera på säkerhetsaspekten utan på användbarhetsaspekterna. Om man kommer till den punkten att det faktiskt är enklare att använda ett FIDO-token än att använda ett lösenord, vilket det faktiskt kommer att vara på mobila enheter ganska snart redan idag är, så är det svårt att driva en tjänst baserad på lösenordsinloggning. Va? Därför att användare uppfattar det som sämre. Sämre på ett sätt som användaren själv bryr sig om, nämligen användbarhetsperspektivet. Och det är det som driver säkerhet framåt. Så FIDO kommer, tror jag, så, att faktiskt ha en väsentlig påverkan. Den sista grejen jag tänkte nämna, men jag kanske ska hoppa över den, det är incident response i federationen. Det är en sak som ni
definitivt bör ta hem och ta och googla lite på de här begreppen när ni får tillgång till presentationen. För även här så pågår en hel del samordning mellan de liksom stora drakarna i världen som kommer att påverka alla som försöker driva federativ verksamhet på ett eller annat sätt. Att man måste i framtiden klara av att hantera liksom säkerhetsincidenter inom federationen.